Idag tänkte jag pröva att göra en liten hemmafix. Jag vill ju ha blond, men det kommer ju ta tid. Men jag tänker att jag vill i alla fall få bort lite av det här, så mycket som möjligt. Och på YouTube så såg jag hur man kan göra. Jag ska pröva och se hur det blir själv. Kul att pröva. Vad man kan använda för att ljusna upp håret. Cetamin. 4 stycken. Och sen så skulle man mosa dem så mycket man kan. Och det var inte det lättaste, för de är ju så hårda. Cetamin mix här. Det ska vara citron också i. Det blir som en sörja så här. Ja. Gliss. Tycker jag är bra shampoo. Ska jag lägga i den här mixen. Så det var C-vitamin, citron. Det blir det här fluffiga. Så det ser ut som vaniljsås som är fluff. Men det här skulle jag inte vilja äta. Jo. Luktar gott, va? Sen, det sista. Silvershampoo. Så vi ska se hur det här blir. Här ska vi köra runt min fin härlig sörja. Det ser ut som vaniljsås med blåbär sylt eller någonting. Men vi får se om det här blir ljusare. Ni ser ju hur det här ser ut, så ska jag tvätta håret och föna det. Men det här tänker jag ha i. Ja. I alla fall inte jättelänge eftersom det är silvershampoo också. Men jag tänker i det i alla fall 10 minuter, en kvart. Bara för att förr när jag hade silvershampoo i en halvtimme så fick jag grått hår, och det vill jag inte ha. Så nu ska vi pröva i alla fall en kvart, 15 minuter ska jag ha det här i håret. För att ha det längre så kan det bli grått. Men vi får se, det blir spännande att se. Det kan bli hur som helst med hår, vet man aldrig hur det blir. Det kan bli ja, spännande helt enkelt. Men det kan vi se, det blir det, så får jag färdiga sen. Eller jag kan. Jag hittar en annan grej, hemfixgrej som hittar då. Jag ser inte hur bra det är saker som är hemma, men nu ser jag ju. Ja, ska jag ha det här i håret då? Handskar, har jag, som jag inte vill grilla på hela. Nej. Ska vi kladda lite, roligt. Nu ska vi kladda. Det är lika bra fortkladda. Det är så här som inte får göra den. Blunda lite, så. Jag var tvungen att pröva såna grejer när man har liksom att det ska funka, men man vet aldrig. Det kanske bränner av hela skiten. Nej, det gör det inte, men det kanske sliter på håret, det kan det göra, men det får vi se. Så. Ja, vi kör lite så här, det blir lika bra, ja. Lättare såhär, det här var mycket gigigt. Jag blundar tycker jag vill inte ha det här i ögonen liksom. Så man ska egentligen ha en penselina, men det hade jag inte hemma, självklart inte. Men jag har det här, vi får se hur detta blir. Här blir ett spännande experiment. Som sagt, det kan bli grått, det har blivit lite förut, men det var när jag hade i det en halvtimme. Jag tror det var nästan 45 minuter, 50 minuter, då blev mycket delar av mitt hår visst grått. Det är roligt. Men som sagt, vi får se. Jag fortsätter, eller om jag gör det nästa gång, jag gör liknande med C-vitamin, då ska jag se till att ha lite vatten först med, för att det är så svårt annars att få dem upplösta på det sättet som jag vill. Det går inte, men så vill jag ju få här bak också, det var bra. Det blir bara framsidan, det blir också. Ja, titta, här kommer det. Fint. Här är hela vattnet. Kommer lite nervös eftersom jag vet att när jag gjorde det här, som sagt, för länge sedan, när jag hade silvershampoo i lite längre, då vet jag att det blev grått, men då var det längre tid. Så det borde inte bli grått nu då. För bara en kvart ungefär. En kvart, 15 minuter. Ja, 15 minuter eller 20 minuter. Men jag tänker att jag vågar nog bara 15 minuter. Det kanske behöver vara längre, jag vet inte. Men jag vågar knappast, för att ja, vi får se.
vi ta den sidan. Som sagt, så ser ni ju att det är riktigt orange liknande. Och det där orangea vill jag ju få bort. Och därför vet jag ju att silverschampo, det tar ju oftast bort gula, orangea toner. Det här är ju ett silverschampo som är lite blåare ton. Så jag hoppas det ska ta bort det där gula nu då. Jag har använt silverschampo mycket, men att det brukar ju snöpp varje gång man använder silverschampo. Och nu kommer jag snart få lila här på halva köket och gardinerna och allting. Att jag är lite klantig. Oops. Vi ska se hur detta blir. Jag lägger på riktigt mycket nu. Som sagt, det ska vara en inpackning liksom. Och så får jag lila hår. Yippie! Nej, skojar. Nej, det vill jag inte ha heller. Jag har haft rosa hår. Det var roligt ett tag, men det var inte helt rosa, det var blandat. Det var blont och sen rosa, liksom det bakre håret. Eller under håret, bakre håret. Nu ska vi se. Det vill jag göra också, för det var kul. Min syster, hon sa, men gör något sånt där. Gör något sånt här roligt. Och visa hur det blir liksom. För- och efterbilder och sånt där. Så då tänkte jag, okej. Okay. Systerister, får vi se hur det blir? Får vi se hur det blir, Maria? Ja. Kanske blir lila grått. Kanske. Ja, men då får jag ju färga, så är det ju bara igen sen. Men vi får se, eller när jag, eller får jag gå omkring i grått också tills jag kan färga. Man får inte färga för ofta eller göra något sånt. Jag färgar ju faktiskt idag också tidigare blont, men det hjälpte ju inte. Det blir ju faktiskt, tyvärr så blev det alldeles orange idag när jag färgade håret tidigare. Jag har något plast här över också. Det här. Och så säger de att man ska ha värme till det här också. Så det jag ska göra är att jag ska lägga plast över här. Snart. Jag har snart fått bort allting av det här kletet. Det är kul att göra sådana saker. Jag tycker det är roligt. Nästa gång blir det någon ansiktsmask eller någonting. Som man gör hemmagjorda grejer. Det är alltid kul. Man gör sina egna. Det är bra att ta bort det här lila. Jag ska egentligen ha en. Ah! Så fint. Ja, som ni ser så är det ju en lila ton. För att det här är lila. Men jag tror kanske att det här kan få bort det här riktigt gula. Om det inte blir grått. Eller blå. Jag skojar. Nej, grått blir det kanske. Vi får se. Som sagt, det har blivit grått en gång. Då är jag inte så glad. Men det är kul att experimentera ändå. Får vi se. Eftersom det här är inte så farligt. Jag menar, silverschampo är ju något man använder då ganska ofta. Och sen är det ju grejer man har hemma och sådär. Så att det är inte samma som att... Men jag har ju redan färgat hår idag. Så det kan ju bli någon rolig reaktion av det här. I och med att jag har färgat hår idag tidigare. Så det ska bli spännande att se. Japp, jag babblar för fullt. Ja, det var ingen bra plats. Påse det här. Men det var någonting i alla fall. Bättre än... Den gick ju typ sönder. Ja, så kan det vara. Men, ja. Som en plastpåse som jag lägger över. För att se hur det blir. Så. Då ska jag låta det vara 20 minuter nu. Jag sa ju att jag skulle bara ta en kvart. Men... jag prövar 20 minuter. Det borde gå nu. Så jag har hört också att det man ska göra. Ja, att värme ska göra så att det här blir bättre. Så man ska ha det 20 minuter och vissa har det här en timme,
2 timmar. Men jag tänker ha det nu 20 minuter och det ska vara värme i alla fall. Kom, vi kör med. Värme ska göra att det blir ljusare, att det blir liksom heller någonting här. Vi får se. Vi sitter och frissar när man sitter och har en värme grej över håret. Men nu tar jag istället. Här är lilla, jag måste ta bort den lilla, så kommer det bli lilla sen. Jag ska bara be. Oh, jag måste. Jag vet hur det gick förra gången. Vi hoppas att det går bättre andra gången. Och inte blir grått. Det blir ju ljusare. Så ni ser så här att det mera glänser. Och så. Men upp till är det ju inte bra. Självklart inte. Där är det, ser det ju så här otroligt hemskt ut. Men jag ska ju då sätta på småningom vit liknande färg. Som, ja, modd då. Modd är den enda som brukar täcka när det blir så där orangeaktigt. Men inte nu, jag får vänta. Vi får se när det blir. Med att bleka ännu mera. Eller fortsätta med silverschampo varje dag, mera. Sådär. Men att det är inte så snyggt här uppe som sagt. Men då får man kan ha, få ha håret så här liksom. Så får det vara lite orange då, men jag överlever. I alla fall. Det är i alla fall fin glans. Fin glans på håret om man säger i alla fall. Så blev ju ljusare. Det blev det ju. Här ser det ju, eller blev det ju mycket ljusare så här då. Och sen, men här är det ju fortfarande, det är ojämnt. Men jag ska ändå som sagt lägga i färg sen. Men nu blir det lättare sen att lägga i färg. För jag har fått bort så mycket av den mörka färgen. Så sen så småningom så blir det ju lättare då att lägga den blonda färgen på sen. Så snart kan jag bli blond. Men det kommer kanske ta några gånger, men ja, vi får se. Men det blir nog bra till slut. Men som sagt, här ser det ju bedrövelse ut här uppe. Så ja, jag får ha så här ett tag tills jag färgar igen ljusare och så nära. Och när det går att göra det. Ja, men det var riktigt roligt. Pröva på i alla fall. Och jag hade det. Jag skulle bara ha 20 minuter. Men jag hade i min lila blandning. Eller min roliga blandning. I mitt hår i 50 minuter. Och det blev inte grått i alla fall. Alltså sådär gråa slingor som det blev förra gången. Nu blev det ju istället morotsorange här. Och ja, lite gult och lite orange och lite gult. Men ja, sen blir det småningom blont. Det kommer att ta sin tid, så är det ju. När man har haft brunt hår från början och går över från brunt till blont. Det är ju en stor process. Ta i tid, det är därför oftast gör man ju hos frisören. Men ja, jag får ta lite i taget. Vi får se när det blir. När jag blir blond igen. Helt. Så. Japp, japp. Hejdå, tack för att ni har tittat. Och det var roligt också för ja, min bonusdotter tyckte ju också att det var roligt. Och det blev ju skillnad med glans och sådär. Och lite sådär att det som ljusna upp lite grann såg ut liksom sådär. Härligt. Så det är roligt att hitta på. Nästa gång blir det väl något annat roligt. Kanske ansiktsmasken något annat. Så, nu så tänkte min bonusdotter vill också göra någonting med sitt hår. Och då tog vi det som skulle vara bra för hennes hår som inpackning. Så då tog vi olivolja. Så tog vi gliss. Cola Shine. Och så ska vi ta ett ägg då. Så också ska i den här sörjan. Ja. Så då ska vi sätta i det här. Snart. Spännande. Men det är mest för att det ska vara. Och så olivolja som jag sa. Och lite extra olivolja i och med att det är bra för håret. Och så. Till inpackning. Det här är min bonusdotter. Och hon vill också vara med och försöka
se hur det blir om man har en sån här inpackning. Men hon ska inte göra ljusare på det sättet, utan hon vill ha inpackning. Som sagt, som ska bara vara till för att det ska bli mjukare håret och större. Och då har vi haft gliss. Har vi haft. Ska visa här. Den här gliss. Color Protect Shine. Har vi haft. Sen har vi haft olivolja. Så det är liksom för att hon också vill vara med lite grann. Så tog vi lite Head & Shoulders också. Och sen har vi tagit Respons. Den här som hon fick av sin mamma. Sen har vi också haft ägg i håret. Så härligt. Så vi ser hur det blir. Ägg är ju bra för håret. Som man vet. Har du hört? Så det är spännande. Men det kommer att bli så. Och sen lite citronjuice som hon vill ha lite ljusare. Men vi har bara tagit lite granna. Så vi ser hur det blir. Chip, chip. Så nu ska vi börja skölja ur det här snart. Vi har haft det i hårinpackningen i, ja, kan det vara? Ungefär 20 minuter. Sådär, ägg är ju väldigt bra protein för håret. Så vi tänkte att det blir toppen att ha i det. För extra stärkande håret. Stärka håret. Ja, så att, och sen då inpackningen som är extra då. Med som balsam kur kan man säga med inpackning. Är ju jättebra också. Så ja, så nu så ska vi skölja ur det för att se hur fint det blir då. Ja, så det här är då efter inpackningen. Och det ser så glansigt ut och fint håret. Så det blir väldigt glänsande fint. Så blir det nästan så att man ser nästan lite sådär. Så nästan är det så slingor. Men du har ju redan så slingor i håret. Nästan ser ut som vanligt. Men man satte lite sådär citron och balsam och blandat med ägg och allt. Blev det glänsande sådär. Hur fint ju, titta. Ja, men det där. Jättefint blev det ju. Är du nöjd då? Ja. Ja, vad roligt. Då så. Hej, hej.